Berätta hur kom det sig att du ville flytta hit? Är det för mig eller för Galatornet? Det är för dig. Galatornet byggs på Lindholmen, mitt i Göteborg. Redan 2016 såldes de första lägenheterna. Grundläggning och byggnation har pågått sedan 2017. Men nu är det äntligen dags för de första lägenhetsinnehavarna att flytta in i Galatornet. Detaljarbetet med inflyttningsplaneringen påbörjades för cirka 1,5 år sedan. Inflyttningarna har ju varit den stora utmaningen för alla oss som jobbar med projektet. Produktionen måste vi ju lösa samtidigt som vi ska ta huset i drift. Till exempel så innebär det att vi måste flytta in nerifrån upp eftersom det pågår väldigt mycket arbeten fortfarande i övre delen av huset. Målsättningen för oss har ju varit att skapa en positiv upplevelse för våra lägenhetsköpare när de kommer hit. De ska känna att de får gott om tid på sitt första besök i tornet. Nu är vissa delar av tornet en öppen plats som är i bruktagna och där folk bor. Och utanför entrén till tornet så finns det en lastkaj där man enkelt kan angöra med sin flyttbil. Där finns även container där man kastar sitt skräp. Och vi har då en flyttfirma också som hjälper till när folk kommer och lastar in grejerna i hissen och har lite flytthjälpmedel. Processen ser ut så att först så kommer man hit, man möts av vår personal på plats och man har ett tillträdesbesök och då får man sina nycklar till lägenheten. Sen har alla lägenhetsköpare fått en information om en dag då vi har reserverat en tid för dem att nyttja hissen för sin inflyttning. Nu i första bostadsrättsföreningen så har vi 257 lägenheter. Och sen är det totalt 611 lägenheter i tornet. Vi påbörjade inflyttningarna den 22 augusti i år. Och det kommer att ta ungefär ett år tills den sista personen har flyttat in i tornet. Så det tar lång tid att fylla en skyskrapa med boende. Varje dag får tornet nya boende. Bland de första som flyttar in i tornet är paret Malin och Pontus som köpte en trea på våning 7. Vi köpte lägenheten i slutet på 2019 och början på 2020. Anledningen till vi köpte lägenheten i Galatornet var för att vi alltid har varit intresserade av Lindholmen. Och ser Lindholmen som ett expansivt område. Och då är det givet att det blev Galatornet. Det har hänt ganska mycket sedan dess. Så då var ju inte du med i... Nej men gud, ska vi prata om det? Ja men det kan väl vara kul att säga. Ja. Ja men berätta hur kom det sig att du ville flytta hit? Är det för mig eller för Galatornet? Det är för dig. Ja, visst. Nej men jag visste ju inte vad Galatornet var innan jag lärde känna dig. Nej. Så jag tror inte det har varit så stor snackis i Stockholm i alla fall. Jag hade ingen aning om det, inte mina vänner och familj, men nu är det en snackis i Stockholm också. Och alla är ju verkligen jätteimpade av det här. Förväntningarna är att bo i den här nya stadskärnan som byggs fram med närhet till allt och de olika faciliteterna som finns, konferensrum, biorum och hundspa. Ja, vi ska ju faktiskt köpa hund. Ja. Så att vi får se om den är med, om ni kommer tillbaka och hälsar på någon mer gång. Så jag skulle säga att det man ser fram emot med att starta livet här, det är att se hela Karlastaden växa fram och man bjuder hit alla kompisar, hyra det här allrummet där uppe med kök och att inte behöva lämna huset, att ha ett väldigt bekvämt liv. Och alla sociala aspekter, att man liksom kan bjuda hit vänner och familj, man kan låna övernattningslägenhet, man kan bo på hotellet och ha nära till allt, restauranger och vattnet och så. Det känns sjukt bra och jag tror inte att man tänkte att det skulle bli så bra som det slut blev. Jag är väldigt glad och taggad på att börja här. Jag är också jättetaggad på att börja mitt liv med dig. Nu har det gått en månad sedan Malin och Pontus flyttade in i sin nya lägenhet i tornet. Men blev livet som boende i Galatornet som de tänkt sig? Jag tycker att det känns jättebra. Jag trivs verkligen i området. Lägenheten känns jättefin. Alla servicefaciliteter och så som finns i huset har verkligen överträffat våra förväntningar. Jag var lite orolig att det skulle kännas som att man har bott på en byggarbetsplats. Liksom. Men det är helt fantastiskt isolerat. Man hör ingenting. Så man vill lite så Lindholmen ändå, lite så kontorsområde. Men det poppar upp grejer här hela tiden. Så att det känns som att man börjar få en ny stadsdel här som kommer vara attraktiv. Så det känns skitbra. Här har vi lilla Sigge. Senaste tillskottet i familjen, 10 veckor. Kom hem till oss en vecka efter att vi hade flyttat in. Även känd som Galatornets maskot. Han är
Han går inte förbi receptionen utan hälsar på tjejerna där nere, så det är kul att se. Ja. Det funkar förvånansvärt bra, hissarna går ju snabbt så han hinner inte kissa innan när vi kommer ner. Och hundspat där nere är ju, det är klockrent. Vardagen blir väldigt smidig när man har alla de här tjänsterna som finns och rummen man kan boka och så. Så jag skulle säga att det är det bästa. Och sen så känns det som att man får väldigt bra kontakt med grannarna här. Alla skulle jag nog säga är väldigt stolta över att de har flyttat in här. Man hälsar mycket på grannarna och träffar man liksom någon i trappen, då är det, ja, ska du följa med upp och kolla på min lägenhet? Så det är kul. Vi har ju inte alltid samma intressen. Jag vill kolla Champions League och du vill kanske göra något annat. Då finns inga hinder. Och jag behöver inte åka till mina kompisar, för alla vill ju komma hit. Så att man behöver aldrig lämna huset egentligen. Jag tycker det är det jag uppskattar mest. Mm. Och sen när hotellet öppnar också så är vi ju väldigt taggade på att börja spa där. Ja. Nej, men alltså det finns ju allt, och det är ju något som man inte... Alltså det är svårt att förstå, tror jag, hur det kommer bli här. Men nu när man har bott här lite så alltså, ser man ju hur det kommer bli på sikt. Man är ju väldigt taggad. Arbetet med Karlatornet börjar närma sig sitt slut. Och med sina 246 meter är nu tornet högst i Norden och EU:s högsta bostadsskrapa. Fasaden är på plats hela vägen till toppen. Arbetet med att bygga taket är i full gång och kranen för fönsterputs kommer att vara på plats innan årets slut. Från våning 56 och uppåt färdigställs de resterande lägenheterna. Arbetet med observationsdäcket på våning 69 har påbörjats och glaskuben är på plats. I de två podiebyggnaderna står kontorsdelen inför slutbesiktning och i hotellet är det full produktion inför inflyttningen som beräknas i juli. I serien Tornet följer vi hela bygget av Karlatornet. I nästa avsnitt så får vi en rundtur i det färdiga tornet.